Kan du ikke komme herind og få lidt den også? Och nu vill jag gärna göra det enda som man kan använda Koranen för. Nämligen att värma sig på Koranen, för det är lite kallt. Och det är egentligen det enda den gör bra för. Jag tycker det är lite märkligt att man skriker så mycket. För jag tycker om man vill ha en bra dialog kan man ju bara säga lugnt vad man tycker.